Ja, då står vi här med Mattias Bult Larsson och första hemmavinsten för i år. Ja, det var ju trevligt att vi kunde ta 3 poäng. Men du, det satt hårt åt ett tag. Ja, halva matchen gör de ju bra, eller framförallt deras målvakt gör det riktigt bra. Han tar ju allt och lite till, så att det står ju 0-1 efter halva matchen. Men sen när vi får första kasten så lossnar det väl lite för oss. Och de viker ner sig? Ja, viker ner sig. De orken tryter ju. De går på 2, vi går på 3 och trycker ju fast dem gång efter annan. Och det syns ju att de blir trötta helt enkelt. Tror du Mora kommer att hålla sig kvar i svenska superligan? Nej, det tror jag faktiskt inte. De kämpar oss lite, men det är ett ungt lag och det är stor skillnad från divisionen under upp till superligan. Så att det är jättekul att de tog chansen och med sitt unga gäng, men jag tror tyvärr inte det. 9-2, det blir klara siffror till slut ändå. Ja, vi hade bra rull och tryck, och framförallt andra halvan då av andra, och tredje perioden så mal vi ju sönder dem i stort sett. Vad tar vi med oss från den här matchen? Ja, 3 poäng är alltid gött, och sen gjorde vi massa mål. Och du gjorde 2 i powerplay, om jag inte minns fel. Ja, jo, ibland så snubblar man innan. Men du är nöjd med din egen insats? Ja då, det är helt okej. Men framförallt laget kanske? Ja, så är det. Absolut. Du, tack ska du ha och lycka till nästa match.